God morgon, hörni. Nu är klockan strax över 10 och jag tar på mig skorna för jag tror att min taxi står här ute. Och jag ska iväg nu på fanträff hos Splay. Nej, den står inte där. Okej, då är det lugnt. Vi ska göra fanträff idag. Jag tillsammans med Splay Style, tillsammans med Sasha, Felicia, Bea och en mängd andra Splay-människor eller Splay Style-tjejer. Och jag ska iväg till kontoret nu, vi ska vara där lite tidigare än när ni kommer. Så vi ska snacka ihop oss och bara rigga lite grann innan. Och jag är lite nervös. Jag vet inte varför, men det bara är så. Jag är lite nervös. Men det ska bli jättekul att träffa er allihopa. Men samtidigt så är det nervöst. Faktiskt, det är det. Men, det blir säkert jättebra. Nu ska jag kolla så att jag har lagt ner allting. Och sen ska jag... Gud, jag går runt. Jag märker att jag är nervös, eller... Borde inte vara det. Men jag tror att jag har tagit allting. Så att jag vloggar från fanträffen helt enkelt. Så vi ses på Splay-kontoret. Nu är jag på Splay-kontoret. Och jag ska visa er kön som är där ute. Fick lite lätt hjärtklappningar för sig när jag kom och såg kön. Och you see all these lovely ladies. Som brudar överallt. Så det kommer bli en galen fanträff tror jag. Det kommer bli sjukt roligt. Jag är svintaggad. Men... Ja, I'm also very nervous. Jag brukar inte vara nervös, men jag ska visa er varför jag är nervös. Vi ska få se kön. Do you see this? Hello. Alltså jag älskar också ditt hår, jag måste säga det. It's super pretty. Kolla vad fina de är, de bara står där och väntar. They're so cute. Alltså gud, vissa har stått här sedan 5 i morse. Va? Ja. Karo sa det. Jo, Karo sa det. Nu har vi fått våran lilla, lilla ställe där vi ska stå. Och alltså, kan ni bara se Sashas outfit? Is she for real though? Alltså for now. Living now. Living. Jag hade tänkt att klacka på mig, men... Jag med, men sen bara... Så blev det så här. Vänta, jag har inga skor sen när du ska med. Why now, living now. Jag har leopard ears idag. Alltså de är så fina, she's so pretty. Nu har jag bett Felicia vara i slow motion så jag ska kunna vlogga. Så här ser det alltså ut här och det går undan så det, man hinner knappt vlogga. Men jag vloggar lite grann ändå. So this is just happening. Hola! Vill ni säga hej? Ja, nu ska jag... Oh gud, nu har jag tappat kameran. Whoops! Nej! Så här ser det ut och där fortsätter kön och sen... Gå kön ända bort, dit bort där Sasha står, stackaren, hon får stå ensam. Nu är det, it's a wrap. Nu är vi klara. Eller jag ber några bilder kvar att ta. Ber har du haft roligt? Ja, men jag såg ingen energi kvar. Nej, det har varit en lång dag. Jag måste sätta mig ner någonstans, äta, ja. Om de inte ska få mat. Då kommer jag börja grina. Då kommer jag gå. Baby, bye, bye, bye. Då går vi och kommer aldrig mer tillbaka. Ja, jag bara, bye, bye. Hej, ha det! Vill du vara med i vloggen? Ja! Hej! Ja, hey! Ja, ni får också vara med. Ni bara, oh my god, ni får med. Ja. Hej! Och Felicia också vloggar. Alla vloggar. Vad heter ni? Vill ni se vad ni heter? Emily, Maja. Alla samtidigt. Lika bra, lika bra. Nu tror jag att alla är klara faktiskt, utom Sasha. Hon har en kö kvar. Och jag förstår det, det är ju Sashas sista fanträff ever i Sverige. Så att, men nu är det helt plötsligt väldigt tomt här. Fabi, har alla fått gå hem? Ja, men nu har vi kastat ut de sista. Ja. Gå nu! Gå! Gå! Ja, det var det jättekul i alla fall. Jag har haft en jätterolig dag. Och jag har inga skor på mig. Det där var Felicia, om ni inte redan förstod det. That girl screams so loud. Felicia. Vill jag inte löka det? Ja. Jag ska krama det på det här. I got you. Nu är vi, har vi käkat. Och the sassy sash. Och Felicia ska filma. Så vi ska, jag ska sitta bakom kameran. Felicia! Vi skulle kanske också filma idag. Ja. Om vi har tid. Ja. Men det har vi säkert. Alltså det är bara... Annars får vi göra något annat innovativt. Vi
vara kvar ett tag till. Jag tänkte sitta bakom kameran och kolla så att allt går bra och att allt blir bra. Här är mina presenter som jag fått idag. You guys are so cute. Nu ska jag sitta och åskåda när Stash och Felicia ska filma. I brought candy. Och dricka. Så jag ska bara sitta och kolla. Jag ska fick du godispåse? Jag ställer här bredvid dig. Ja. Du får äta vad du vill, för jag fick hur mycket här. Oh. Tur att man passar till sin Sasha, du är så cute. Det är efterfest. Tack till alla som kom idag. Det har varit så himla himla roligt och överväldigande. Jag trodde inte att det skulle vara så många som kom, men it was a lot of people. Jättekul att träffa alla i alla fall, och tack till alla som har gett mig saker. Jättegulligt av er. Samtidigt som det var jättekul så var det ett jättesorgligt avslut, för att vi sa hej då till Sasha, för hon flyttar ju snart to the US. Jag började såklart gråta. Ja, ni vet redan att jag är jätteblödig som människa, så att, såklart så grät jag. Jag tycker att det är jättesorgligt, samtidigt som jag tycker att jag är så glad för Sashas skull att jag inte kan känna så mycket sorg i hennes flytt. Och det kommer kanske låta jättekonstigt, för självklart så kommer jag att sakna henne på Splay Days, på event där Splay bjuder in folk, för att tro mig, hon är en människa som syns och märks och känns att hon är där. Och som sagt, jag träffade inte Sasha för så jättelänge sedan. Jag tror att vi har känt varandra lite över ett år. Och nej, det måste vara mer. Jag vet inte exakt hur länge jag känt Sasha. Men jag träffade henne första gången på Splay Day. Och alltså, jag tror inte ni kommer för... alltså, jag kände bara direkt jag träffade henne att jag klickade med henne så sjukt bra. Och hon känns som en lilla syster. Jag har ingen lilla syster, men hon känns som en syster. Och det här sa jag också i min Snapchat-video, min Snapchat-frågestund. Hon är så genuin och hon är, vi är så lika i så mycket, tycker jag själv. Jag känner igen väldigt mycket i henne av mig själv. Eller jag känner igen mig själv i henne i mycket. Och jag, det är bara en sån här människa som, ni vet när man känner någon som man säger någonting och så bouncear det bara tillbaka mellan två personer. Hon är en sån människa, jag bouncear med henne. Och det, hon är jättehärlig och jättefantastisk. Jag är så enormt glad att jag har fått lära känna henne. Och oavsett var hon är i världen så kommer jag tro på henne och stötta henne. Och jag kommer alltid vara glad för hennes skull. Och den här flytten tror jag bara kommer vara maxad för henne. Jag tror att hon kommer bli en Victoria's Secret model. Om inte Sasha blir modell så vet inte jag vad. Hon är ju redan modell, men alltså, om hon inte blir a famous ass model, då vet inte jag vad. Hon kommer säkert börja jobba med musik. She can sing, she can model, she's got everything. She got the look, she got the personality. Hon är verkligen som henne, hon har it. Och alla ni människor som kommer lära känna Sasha och har fått lära känna Sasha och känner Sasha, you are so blessed. Och jag tror att Sasha kommer take on the world och do it with sass, för att den tjejen är så fab. Och hon har en väldigt stor plats i mitt hjärta. Och jag hoppas att Sasha, om du ser det här, vet att jag tror på dig. So I'm with you girl. Och jag, you do you. Jag sa det till dig, gör din grej. Låt ingen stoppa dig. Låt ingen få dig att tro att du är någonting annat än the queen. För att you're so dope. You're such a star. Och det är sorgligt, det är sorgligt. Men som sagt, även om jag kommer sakna henne, och så kommer jag ändå veta att det kommer, hon kommer vara någon annanstans och göra någonting så bra. Och göra någonting, jag kan bara vara glad. Jag kan verkligen bara vara glad.
Men nu ska jag ringa till min mamma och gå upp till köket. Jag ska lägga in lite, jag har fått Red Bull idag, så jag ska lägga in lite Red Bull i kylskåpet och packa upp det jag fått av er. Sen ska jag tvätta mina sängkläder, tänkte jag. Och sen så vet jag faktiskt inte vad jag ska göra. Jag ska kolla vad Jakob och Vanessa gör. Får se, jag borde egentligen stanna hem och redigera, men we'll see. Jag insåg att jag glömde att avsluta den här vloggen, så jag får göra det från sängen. Nu har jag precis gjort min långa kvällsrutin. Jag har lite olika, en kort och en lång. Jag har olja i ansiktet, därför är jag, ser jag svettig ut. Jag tog en dusch och sen så har jag suttit och gjort en lång rutin. Och jag är jättetrött. Det var en intensiv dag och det har varit jättemycket känslor. Så jag känner att jag orkar inte vara vaken längre. Klockan är inte alls mycket. Den är... Okej, den är 11:30. Men jag brukar inte gå och lägga mig så här tidigt på en lördag. Eller jag brukar inte lägga mig så här tidigt någon dag. Jag har dock tagit fram min dator, så jag tänkte ägna mig åt lite YouTube. Och eventuellt lite internetshopping innan jag går och lägger mig. Och det är det. På tal om min kvällsrutin och morgonrutin, så vet jag att det är många som efterfrågar videos på det. Så att ni kan väl tumma upp den här videon om det är någonting som ni skulle vilja se på kanalen. Så kanske jag kan få till det. Men som sagt, nu ska jag sova. Och det här blir ytterligare en endagsvlogg. Så jag vet som sagt inte vad jag tycker om det ännu. För jag har inte sett, eller jag har inte lagt upp min förra heller. Men ja, förhoppningsvis gillar ni det. Om inte så... får jag sluta med det. Och jag vet inte hur mycket material jag har haft från den här dagen heller. Så jag vet inte om ni... Ja, vi får se helt enkelt. Men nu så ska jag cruisa lite på internet. Och sen sova. Tack så jättemycket för idag. Alla som var och umgicks med oss på fanträffen. Och that's it. I hope you liked this video. Tack för att ni tittade. And until I make another video. You guys take care. He's out.